välkommen till Freaky Fridays dansmix. Kan du inte få nog av de här freakiga danserna? Inte jag heller. Därför har vi mixat till några av våra favoriter. Men klarar du av att hålla samma tempo som Ellie? 3, 2, 1, dansa! One day, it's life's like another. When so you expect freaky. The same old same. So true, and telling awesome. Your brother. Just don't play that. Snygga moves! Redo att öka hastigheten? So freak! Oh, wow, det där var snabbt. Vi tar och drar ner på tempot. Almost there! Feel it! Det där var jobbigt. Det där var väl freaky. Freaky Friday på Disney Channel och för fler roliga videor, kolla in vår YouTube-kanal och Disney Channel-appen.